Ingen kamera där. Det är för lite knapp. Ja, säkert. Ja, Tony. Här står vi med tävlingsbilen. Tävlingsbilen, ja. En utav två som egentligen är ganska identiska är de. Så att det är samma kaross, Nissan S14. Så det är Nissan 200 SX heter den från början. Det som är kvar av den är egentligen allt plåtmässigt mellan fjäderbenstornen fram och bak är ganska likt standard. Är det. Okay. Resten är inte det. Motorn till exempel är en Mersa-motor på 3,2 liter. Som i dagsläget producerar lite över 800 hästkrafter. 800 hästkrafter på hjulen. Så det är lite snyt igen, som man säger. Är det. Viktigt med mycket kraft såklart, men framförallt är effektkurvan viktig inom drifting. För du vill ha ett register att jobba med. Mm. Du måste ju kunna arbeta med hela registret i motorn. Och då lämpar sig den här motorn väldigt bra. För den är väldigt stark på väldigt låga varv. Och hänger med rätt högt upp i varvet. Gör den. Hur länge har du jobbat på den här bilen? Vi har ju tillsammans jobbat med den här bilen, alla i teamet egentligen, sen i slutet på förra sommaren har vi gjort. Så att det ligger väl lite i, om man ska räkna timmar, om vi gissar så. Hur mycket har man lagt ner i tid på det här? Oss emellan så är det väl lite, vi är ju fem grabbar som egentligen har pillat med den. Och lägger man ihop våra timmar så är vi är ju strax norr om 1000 timmar på den. Är vi. Wow. Inte färdiga än, men nära nog, som man säger. Att allting är utbytt på ett eller annat sätt och optimerat för ändamålet, ska man säga. Och däcken, det är Wredersteinshjulor vi kör på? Jajamän, vi kör på Ultrac Vorti som vi har testat och som egentligen gjorde oss förvånade på vilken skillnad jämfört med de övriga däcken vi har prövat. Det är nog fruktansvärt mycket bättre grepp i de här förvånande delen. Slitagemässigt så håller de helt okej. Okay, och grepp vill ni ha? Vi vill ha så mycket grepp som möjligt. Så mycket grepp som möjligt. För ni ska ändå släda, tänker jag. Det ska ändå gå så fort som möjligt. Så att allt grepp är välkommet. Skulle man komma till ett läge då man känner att man behöver mindre grepp så är det allt enklare att ta bort det mekaniskt. Så mycket grepp som möjligt för så mycket hastighet som möjligt. Mm. Så det är egentligen ett hopkok av massa olika bilmärken och modeller. Växellådan är BMW, sexväxlad. Ganska standard egentligen, håller bra. Kardan BMW, bakvagn är Nissan från en Skyline GTR. Drivaxlar samma sak. Den här kan man inte åka med, va? Möjligheten finns, men inte i dagsläget. Det kan ju vara rätt roligt att skjutsa lite folk som får känna på det. Ja, det slog mig fälgarna. Det är olika typer av fälgar. Är det någon, det är bara tillfälligt? Så det är kanske, bara tillfälligt, ja. Vi har lite problem i dagsläget att hitta fälgar som passar på bromsarna fram. Ja, jag tänkte det. Ja. Det är gigantiska bromsar. Alltså. Det finns bromsar. Det är väldigt viktigt att ha bromsar som tål värmen samtidigt. Du kör mycket vänsterbroms inom drifting. Och det bygger värme. Det gör det. Ja. Så att sen, bilarna kör vi på E85. Så det är ju miljöbil. Är det? inte mycket utsläpp. Och det är ju främst såklart för att kunna köra ett högt laddtryck. Kör du på vanlig bensin så har den tendensen att självantända och knacka kallas det ju. Mm. Så det motverkar man genom att köra sprit i tanken. Mm. Så det är den största anledningen är det. Och en vacker bieffekt är ju att du sparar lite på miljön också. Mm. Så ligger det till. Det är kul att kunna bidra. Ja, alla får ju dra sitt strå till stacken. Ja. Nej, det är bra. Det är väl egentligen det stora, stora om bilen. Behöver vi ta någonting kring den? Jag tror inte det heller. Jag tror det är den viktigaste. Och Felix bil är ju typ likadan som denna. Samma motor, samma bil, samma plast, samma allt. De ser ju ganska exakt. Är det en bil till? Ja. Det där är ju bara en extra bil. Felix har ju en likadan som den här. De kommer ju tävla med två stycken. Ja, precis. Jaha. Det här är ju Teddys bil. Ja. Okej. Amen. Så den här har vi byggt lite som en replika av Felix bil. För den är ju en av de bättre i landet. Då. Så att, och den där är mer till sponsorkörningar, lite träning,
Men det är också ni som har byggt Felix bil? Nej, den har han egentligen byggt kan man säga. Så pass? Han och hans farsa. Wow. Det var ju så det började egentligen. Då, hans farsa Daniel, han jobbade bara helg under hela Felix uppväxt. Så på IKEA-fabriken i Älmhult. Och då kunde han ju spendera varje ledig vardag med Felix i garaget. Och okay. Det var så det började. Så de har byggt massa bilar ihop. Pappa och son? Jajamän, jajamän. Fan vad roligt. Och det var väl där egentligen intresset väcktes hos Felix. Och sen har det gått den vägen. Och nu är han 18 år och ska tävla i SM. Jajamän. Tävlade SM redan förra året. Han tävlar redan förra året i SM? Jajamän, jajamän. Så att han har ju varit aktiv och tävlat ett par år. Så att nu gick det riktigt bra i SM. Han kom i ett slut på en delad andra plats för mig i SM, då, i junior SM. Då är det i år det ska ske. I år kommer det ske. Kommer det ske. Så att förutsättningarna körmässigt finns där. Bilmässigt också. Sen gäller det bara att sy ihop en hel säsong. Ja. Mm. Och det är det som blir svårt när man jobbar två heltider för att ha råd till allting. Och ja, sen ska man resa över hela Sverige och tävla med och vara utvilad och fokuserad. Så att det är där vi känner att vi kan bistå med lite hjälp. Mm.